Och här har vi kolin. Kolin, och det är ett mjukt bomullsgarn med lin i. Ja. 35 lin och 65 bomull. Och jag läser här på lappen. Man kan tvätta det i 40 grader. Som vanligt, inget köldmedel, tack. Passar bra till barnkläder. Och här har vi en jättefin kofta. Gjord i kolin. Jag ska försöka visa er färgerna som vi har. Och vi har alla färger som finns tillgängliga. De kommer från Järbo. Börja ända längst där borta. Så det finns en bred färgskala. Ja, ungefär sticker 3,5% också. Kan vara bra att säga. Jättemjukt. Skönt. Inget som sticks, klias. Nej, perfekt. Perfekt.